Ja, hej hej och välkommen till min kanal, jag som är Figgen. Och det här, ja det är The Hunter Call of the Wild. Där vi är tillbaka på savannen. Vi har en gnu som ligger här och vilar lite över 300 meter bort. Vi ska se om vi kan träffa den härifrån. Som sagt, jag har taskat med pengar nu, så att jag borde fixa ett nytt sikte. Vi får se hur det där gick. Vi är tillbaka på savannen. Spelet, ja det finns ju fort som vanligt då länkat ner i beskrivningen om man är intresserad av det och vill stötta mig. Man kan också stötta mig genom att enkelt bara tumma upp klippet om man gillar The Hunter. Vi ser vad vi får idag. Vi fick ju en diamond förra gången. Vi hoppas ju på ett minst lika bra resultat idag. Målet är precis som förra gången, lejon. Diamond lejons hade varit riktigt nice. Jag fick en fråga i förra avsnittet också. Hur vet jag om ett djur är dött? Jo, det kan man enkelt se att nu vi vet att vi har skjutit på djur. Vi vet inte om vi har träffat det. Men trycker vi på M så ser vi att djuret inte är dött. Varför då? Jo, för att så fort djuret dör, då kommer en sån här cirkel upp. Och ju mer cirklar, ju mer hunting pressure. Och då blir de här ineffektiva, de här nidzonesen, och kan till och med förstöras. Vi får se om vi ens träffar den här nissen. Jag tror inte det. Här hör vi dock ett gäng gnuer som gnuar vidare. Och det känns inte som vi har träffat den. Så att det bara rullar vidare, Leo ser glad ut. Och precis som förra gången så börjar vi med ett riktigt dåligt skott. Drar vi till Joel och skottar. Frukt. Kanske träff. Nej. Han bara står där. Ja, skit i han. Vi måste skaffa ammo och något annat vapen också, tror jag. I och med att jag startar om gubben så är jag så jävla taskig med pengar. Titta där! En liten gamesbok. Cirka 150 meter. Det borde vi kunna ta, va? Den är träffad. Jag vet, lejon bakom oss också. Ja, jag hör dig. Och så trycker på M. Den är död. Ser ut som en bra träff också. Göttans vital organ hit. Och där ligger den. Till och med medium bleed på den här. Dubbelunga kanske. Bonk. En guld. Dubbelunga, perfekt. 312. Mjau, mjau. Dagens första djur. Bra med cash också. Så, då har vi fått ett litet hus vid skogens slut. Så att vi kan titta ut. Så en liten gnu här borta. Ska vi ta den? Det är en minor, men spelar ill. Vi behöver pengar. 300 meter, ish. Hyfsat skott, tror jag. Jag tror den är död. Det tror jag fel om. Ja, vi tar en ATV och åker dit. Sen ska vi sova. Sätta på morgon. Fixa. Vad vi har för vapen. Tror vi fortsätter med Ivanecken i alla fall. Nej, fortsätter med det vi har. Men. Garage. Hopp. Se om vi fick en träff. Kanske sköt över. Se också vad nästa sikte kostar. Försöka komma ihåg det. Hej då. No organs hit. Förstås. Oh well. Go to sleep. Ammo skulle vi köra på också. Ammo, kolla sikte. Riffle sights. Och det är ju den här vi vill ha. 36 000 och vi måste ha massa mer rifle score för den. Och för den här så behöver vi 12 000. Så får vi lite mer zoom i alla fall. Så 12 000 spänn ska vi ha. Men först ammo. Så jädra fint det här alltså. Tar vi 20 över 5 på morgonen. Bopp. Regnar lite. Vi behöver ett mål. Tar den där sjön. Med Dion. Hallå, lejonet. Ut och jagar och håller på. Väldigt många djur som har börjat bara springa i cirklar så här.
Det här blir svårt. Vi får se om den dör. Men det är många djur som liksom har börjat springa i cirklar runt sina nids och så där. Det är jättekonstigt. Här var det inte en enda nisse. Gud, vilket fint ljus det blev här. Som någon är kränkt. Det där äter. Det måste vara ett träff. Det måste inte, men det känns som det ska ha varit det här. Djuret är inte dött. Laddar om, för det låter som att lejon nära oss. Eventuellt ett skadeskjutet lejon också. Där va. Det blev en träff här, en dålig. Just nu behöver jag också pengarna liksom. För det är viktigt att djuren går ner. Är det smart att springa efter ett lejon som är skadeskjutet? Jag tror inte det. Men nu gör vi det, för det är ett spel. Det är klass 9 på lejon, så det är fel vapen va? Oavsett om vi hade träffat rätt eller inte. Ja, det är det ju. Idiot. Vi får vänta lite med lejon, inser jag då. Tills vi får en större bussa. Där har vi det, tror jag. Ja, ja. Så kan det vara. Går mot den här sjön istället. Får vi satsa på annat? Hallå? Det där var bara självförsvar. Tror jag missade ändå, va? Ser så ut. Gud vad wasted ammo. Lite gnu. Nu är jag igen. De bara puff. Jävla magiker. Där. Det är mitt mål. Det måste ha varit en träff. Annars får jag fan gå hem. Jajamensan. Och nu såg vi också väldigt tydligt vad en dödsplupp är, så att säga. Hur den faktiskt blinkade till direkt när jag kollade kartan. Det kanske inte är värt då än att jag börjar jaga på ställen där det finns klass 9 djur. Klass 8 är det största jag kan skjuta. Så lämna gärna ett förslag på vart ni vill se jakt. Där det är mest kommentarer av, där åker vi och jagar nästa gång. Och här ser vi då att det är en bra träff. Gud vad gött. Bom. Jag sa... Okej. Skit i dig då. Medium bleed rate. Den dog ganska snabbt. Guld. Perfekt skott. En guld. En guld. Miau, miau. Jag har en guld redan. Men den var fin. Det är så ledsna ut. 1000 spänn. Välbehövligt. Det ser jag. Nu har vi en till. Den bara försvann på dräkten. Splupp, så är det bara. Inte om den kuta eller vad som hände. Vi når... Kan flanka dem. Här kommer de. Hej hej. Är du melanistic eller är du bara black? Det vet inte jag. Bara black, vem? Där dog. Ganska på dräkten. Undrar om jag träffar ryggrad på den då.
tror jag träffar ryggrad. Men som sagt, vi behöver pengar. Pengar och experience. Ser ut att vi har två träffar. Vital organ, vital organ. Bam! Dark grey male. Levern. Och lunga. Och den andra. Ryggrad. Lunga, lunga. Perfekta skotten då. 34. Vi börjar närma oss diamond på de här. Miau, miau. Han ser väldigt ifrågasättande ut. Why did you do this? Trevligt. Mer guld. Mer pengar. Där står två damer. De kan nästan skita i. Även om jag behöver pengarna så känns som att vi inte vill lägga mer stress här. Eller de kanske... Ja, men de är där. De kan vi lägga stress på. Kolla runt omkring först. Ta väl dig då. Oj. Hjälpertöttade lite. Se till att få ett bättre skott istället för att springa runt halva banan och hoppas på det bästa. Där har vi ännu mer. Gud vad mycket gnuer. Det skulle vi vilja ha. Nor, very easy. Kör på dig. Hepp. Kändes som skottet gick igenom bara. Ni står kvar där ändå. Och som jag sagt tidigare, det är väldigt bra till sådana här points of interest. Det är lite extra exp. Det är väl 13 är vi nu. Står de där lite bättre. Vem är du då? Very easy. Du känns mycket mer intressant faktiskt. I så fall. Ni känns ju lite enklare att skjuta, va? Det var supermiss. Jag vet inte om jag som siktar alla gånger som jävla sopa eller om det är något med hit registration shot och fräsen. Det var en träff tydligen, men ingen bra träff. Så vi vandrar vidare. Hallå så. Om inte det är en bra träff, då får jag fan gå hem på riktigt. Det är Jag blir förbannad. Och det var en bra. Den ställde upp sig så fint. Och den är död. Men där ligger den också. Guld! Se där, ja. Perfekt. Miau, miau. Gnu, vad gott. Det här har vi någonting bra för framtida aktier i alla fall. Och det är ju en feeding zone för lejon. Kolla här. Chunk of flesh. Donk. Mer gnu. Mer gnu. Väldigt mycket gnu. Men var är du nu? Svara mig nu. Jag bara undrar. Vi dödar dig snart. 300 meter. Inga problem. Sikte på. Lite långt fram, va? Kul. En till. Lite långt fram. Varför gör jag så där? Om och om igen. Jag hade inte förlorat någonting på att gå fram liksom 100 meter där. Ja, det var ingen som dog där. Och du är kränkt. Var står du då? Ja, jag träffar ju i alla fall. Men det är ju fan bara dåliga träffar. Är det vapnet, mig eller spelet är fel på? Det undrar jag. Hej, hej. Hur långt borta är du då?
första hörnet ganska nära också. Titta, en liten jackal. Mycket djur som kutar nu. YOLO på det där. Jag hoppas inte lejon. Fan, vad djur det var helt plötsligt. Kutar runt lite skit överallt. Det känns som i det här avsnittet, när jag väl har skjutit bra, det har skjutit jävligt bra. När jag skjutit dåligt så har det varit katastrofalt dåligt. Nej, jag träffade han i huvudet. 32, det var en guld. Miau, miau. My god, första skottet i huvudet verkligen. Oj då. Andra skottet var ju godkänt i alla fall. Uppföljningsskottet som var liksom... YOLO-skott blev bättre. Nej, jag får skämmas. En liten gemsbok. Just det här området. Sjukt mycket djur. Lite högt gräs där för att se något. Ett uppdrag och tagga en female. Easy. Hello. Kom igen och bosse. Förstår du inte? Jag siktar mitt på djuret där. Då borde jag i alla fall träffa för högt tycker jag. I don't get it. Jag hade på 300 meter. Det var ungefär 430 eller 230 meter. Siktade jag på djuret så... Fan. As. Kanin. Men vi har ingen 22 här. Vilket hade varit bra. Då hade vi kunnat få ganska mycket pengar här. Jag bara hagel. Det duger inte. Så vi kan kuta kapten. Ja, där är en liten gris. Sista försöket nu med YOLO-skott. Han såg bara förvånad ut. Jag måste samla ihop pengar till bättre sikte. Det är tydligt. Alltså inte mitt eget aim utan ett sikte med lite mer zoom. Få lite kontroll. Sen står jag här i Vuxa. Och har spottat Gamesbox. Men uppdraget bara, nej. Kan du glömma Bosse? Säger de. Ja, för jag har spottat Gamesbox och inte Springbok. Förstås. Titta där. Lessekud. Trams. Alltså jag märker ju också att i och med att jag har resettat att jag spelar ju som att jag har en fullövlad gubbe med alla perks och sikten och fan hans moster. Och det måste jag ju lära mig av med. Det är ju jättetydligt. Hallå där Bosse. Du får bli sista djuret för idag. Du är död i alla fall. Bra uppföljningsskott tror jag på ryggrad. Tänk lejon också. Första magen. Här är till gulddjur. Vad trevligt. Miau miau. Andra skottet, uppföljningsskottet, riktigt bra faktiskt. Det blev inte ryggrad, men det blev dubbelunga. Så det får jag vara jädrigt nöjd med tycker jag. Så snart borde jag hitta en diamond gnu. Mycket gnu blev det. Så kan det vara ibland. Kära tittare, jag hoppas ni tyckte detta var roligt. Och tyckte ni det så glöm inte tumma upp klippet. Glöm inte heller spelet. Ja, det finns länkat i beskrivningen. Och vet ni vad, skriv gärna en kommentar. Vart ni vill se mig jaga nästa gång. Nu har vi låst upp lite grejer. Vi levelar upp till och med.
Nej, det hade vi inte. Vi fick rifle score. Men det är också bra. För då kan vi snart få lite roligare sikten. Och det är tydligt att jag behöver. Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses nästa avsnitt. Ha det gott nu. Hej.